God morgon allesammans, hoppas att ni har en ljuvlig lördagsmorgon. Idag ska jag göra morots cupcakes. Det är faktiskt en av mina favoritcupcakes just för att den är otroligt saftig, god med alla kryddor och så toppar med en cream cheese. Vi ska börja med att vispa ägg och socker. Varför man egentligen har morot? Ja, det är en bra fråga. Morot är ju gott och sen så tror jag också att det är för att det håller en härlig sötma och passar just med de goda kryddorna, muskot och kanel. Så nu har vi haft i de morötterna här i äggskummet. Här har vi lite vetemjöl. Jag kommer gå i med kanel, lite salt och sen bakpulver och lite grann muskot. Blanda runt det här och så vänder vi det här i smeten också. Så jag går i med lite i taget av de torra ingredienserna just för att jag vill liksom undvika att det blir en massa klumpar. Så lite i taget, rör runt det här tills vi har haft i allting. Sen så kommer vi också tillsätta vegetabilisk olja, blanda runt det här och sen fördela smeten helt enkelt i såna små formar. Och så fyller jag ungefär 3/4 här av formen. Det räcker faktiskt exakt till 12 stycken om man gör rätt. Sen ska de här nu in då på 180 grader i cirka 22-23 minuter. Man får känna lite på dem så att de är liksom lite studsiga på ytan. Då är de klara. Ta ut dem, låt svalna helt och hållet innan vi toppar dem med frosting. Så när man gör själva cream cheese frostingen så behöver man ju då lite smör som är rumstempererat, osaltat smör. För man vill ju inte ha någon sälta i det här. Sen så färskost, den är kall. Lite vaniljsocker och florsocker. Jag brukar börja vispa lite smör med vaniljsocker och färskost så är det lite fluffigt. Så gå in med lite florsocker i taget. Så där, nu har vi en fin konsistens. Den är liksom fast, fluffig och härlig. Så låt dem svalna, sen ska vi dekorera dem. Det är faktiskt lite övning så kommer det här att gå vägen. Jag brukar säga så här, vispa upp lite smör bara och fyll en spritspåse med en till och bara öva, öva, öva. Så pudrar vi på lite florsocker. Det blir himla fint tycker jag. Det här är faktiskt en väldigt enkel kaka som många tycker om och den är festlig. Och bara man har en liten tyll så kan man ändå spritsa och få det att se lite extra lyxigt ut. Receptet på mina morots cupcakes hittar ni på köket.se och jag är tillbaka igen som vanligt nästa lördag. Hej då!